Okej, kom ihåg att snacka live betting och live streaming. Ingen annan ger bort så många livesända matcher som vi gör. Gratis. Precis. Vi har också den största sportboken på marknaden. Där har vi två starka kort som det styrande monopolet inte kan möta. Och tappa inte bort att vi är tillbaka över 90% i spelarna. Monopolet är inte ens i närheten av de siffrorna. Hej, Glenn. Glenn, då var det dags. Hej, gubb. Det är nu vi kör. Kör vi! Unibet. Avspelare för spelare.